så gick de före sig. Och efter så gick vi barn med små jävla maracas som vi hade gjort på dagis då, med en mungebönor i någon gammal toarulle och lite silkespapper och en biodynamisk lin som är gjort av dinkelmjöl. Socialismen är bra, socialismen är bra, socialismen är faktiskt jättebra, fan gubben säger det, nu är socialismen bra. Och efter hasade mammorna. Har du spelat den i Afghanistan? Nej, inte än, men jag ska spela den i Kosovo i nästa vecka faktiskt, i Pristina. Det är kul. Kommer det bli på samma sätt? Ja, det tror jag. Får men alltså, rekvisitan? Nej, det kommer det nog inte bli. Alltså det funkar inte så, utan då är det ju man ju ofta utomhus eller i tält eller så. Det går inte att ta med sig så mycket fint. Men ja, kommer publikrespons blir samma? Soldater är ju speciella eftersom de vet, ju mycket mer vad jag snackar om. Så det blir väl lite speciellt kanske. Hur mycket improviserar du? Väldigt lite faktiskt. Det liksom har varit lite mitt projekt att skriva, att det ska vara välskrivet och så hålla sig till det. Så bara stå och snacka, inga problem, men att skriva grejer och hålla sig till det, för mig är det det som är det svåra. Då är det det jag behöver öva på. Vad händer på TV-fronten då? Jag vet inte, det blir lite parlamentet säkert. Det har det ju blivit varje säsong. Så att det, men annars vet jag inte. Inget planerat. Du var ju på alla program, alla kanaler. Ja, precis. Men det är så det funkar. Man är ju det. Man har en termin var. Så nu är det Wikström som skötte tvn. Sen var det jag som skötte tvn. Sen var det Bata som skötte tvn. Sen var det Betnia som skötte. Du vet, det går runt. Så. Men det var en turnéfilm som handlade om att jag sa hej då till alla mina gamla skämt. Och så åkte jag runt i Sverige och drog skämten för sista gången. Och på den resan så hände det grejer. Jag kom ihop med en tysk i Småland och som var korvnazist faktiskt. Och lite sådana grejer. Och det finns ju med på filmen. Och folk som har sett den säger att det är det som är det roliga att kolla på. Stand-upen har de redan sett 100 gånger, så det är inte så mycket att kolla på. Och de skämten kommer du inte dra igen? Nej, så är det. Faktiskt. De är avrättade. Så den som kommer på mig med att dra de skämten har rätt att bli skyldig en öl.